Okej, okay, hämta grejer i boden, va? Hej. Okej. Brudklänningen är med. Ja. Man vet inte. Du vet, när man minst förväntar sig, då kommer kärleken. Är du bra på att skjuta? Inte särskilt. Nej, jag räknade med det. Jag får stå i målet och ta emot den. Jajamän! Du kan inte göra mål på mig. Haha, gör jag mål nu? Jag tänkte att jag skulle bygga för målet och inte tänka utanför boxen. Jag är helt orädd för dig. Jag har ganska bra tryck i höger då, Janne. Oj, oj, oj. Det här var inte bra. Jag ser redan nu luckor. Jag kommer välja här, Janne, att inte spela så mycket på mina styrkor utan snarare på dina svagheter. Jag förstår inte hur du pratar. Jag har inga svagheter här. Nej, nej, nej. Alltså, här kan du inte göra mål nu. Det är snygg skjorta den här. 3, 2, 1. Åker vi. Jag blev inte ens för den. Det var på mig, så att säga. Vad gör du? Nu börjar bli lite aggressiv, Daniel. Är det Daniel? Härskarteknik. Kom igen, David! Nu kan inte jag titta på dig längre. Nej, lite dålig stämning. Ja, det var svinnära. Alltså, shit vad nära det var. Den drar. Jag tror du ska satsa mer på höger sida. Ja, ja. Ja, kom igen, David! Nej, fuck. Ja! Nej! Han är för kaxig! Han är för kaxig! Nej! Hur fan är det? Hur kunde jag inte ta den där? Da! Och ser du, det var... Jag sa ju att det var på höger sida. Ja! Slut. Du kan ju knappast vara stolt över den här prestationen. 3, 2, 1, 0. Ja! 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 Ja!